Ingrid, nu kör vi. Löjrom och kantareller som jag tänkte spela in i våras då. Ja, Konsum i Årsta finns kvar faktiskt. Otajt som fan, men jag fattar. Galant vår tant. Och fast det var ett antal år sedan som jag hoppades på dig, var det osannolika inte mindre sant. Och det som hände sen går till historien, förpassas in i minnenas gemak. Och klockan gick mot fem och vi gick mot mitt hem, där senare jag fattade att smaken Do-do-do-do-do-do.